Hej och tack för att jag fick komma hit. Jag heter Lars Ågerstrand. Jag jobbar till vardags på Värnamo räddningstjänst. Idag så är jag inte på något sätt förknippad med Värnamo räddningstjänst. Så att allt jag säger idag och tycker och tänker, det är inte något som Värnamo räddningstjänst tycker och tänker, utan det är bara jag. Jag är heller ingen expert. Jag är absolut ingen auktoritet på någonting. Men jag har mycket synpunkter och jag har chans idag att säga vad jag tycker och vad jag reflekterar över. Jag är SMO-elev, föddes på tummarna mitt i handen alltså, och kan mycket teoretiskt. Och en del av de här teoretiska sakerna har jag reflekterat över. Och vi får se vad det leder till idag. Men jag började rätt tidigt att intressera mig för saker som var utanför Värnamo räddningstjänst. Jag började reflektera över hur vi utbyter erfarenheter i Sverige. Och min första fokus var just kring utrustning. Och om man tittar på generellt så det var ofta att man letade reda på någon som man kanske visste att någon hade en pryl. Så ringde man dit med telefon. Och telefon är ju ett katastrofalt medie när vi pratar effektivitet. Det är två stycken som pratar och ingen annan kan lyssna. Det är ganska oeffektivt. Och det funkar ju. Precis som ett telefonmedia som jag kallar telefonmedier. E-mail, samma sak. Det är två stycken. Man kanske kan massutskicka ut. Men man får ingen annan som vet om det här. Någon kanske har kommit längre och tar videotelefon. Då kan man ju faktiskt visa den här prylen man pratar om. Det är ju rätt häftigt. Då hade ju inte branschhusföreningen beställt 300 stycken grejer man ska hänga på bröstet där som var alldeles för stora. Istället för de här små grejerna man fick sen. Videotelefon. Men det går ju. När till exempel jag i Värnamo ska ringa upp till kanske Umeå och sitter den andra luren där. Och fråga dem om den här storbilds-tvn de har köpt eller vad det nu kan vara. Det går ju jättebra att prata. Problemet blir ju bara när Umeå räddningstjänst får 240 stycken telefonsamtal som undrar, den här telefonen ni köpte, eller den här storbilds-tvn, eller då den här brandbilen ni köpte, var den bra? Det här funkar inte, det här är ju inte effektivt. Vi vill inte svara 240 gånger på samma frågor. Telefonmedier är inte bra när vi pratar effektivitet. Så då gör vi någonting annat. Jo, vi använder de megafonmedier kallar det. Jag har ingen aning om det finns sådana här ord, men jag hittar på dem i alla fall. Megafonmedier, till exempel att jag står här idag. Jag pratar till er 300 pers. Det är ganska effektivt. Jag gör ju 300 telefonsamtal här på nu ett. Men det är ju problem här, för jag pratar ju med er som om ni var en person, vilket ni inte är. Men det är ganska effektivt. Det är väldigt effektivt. Och en sak vi ska göra idag, det är faktiskt att bygga på det med konferensen, att vi kanske kan jobba vidare efteråt. Vi har tidningar, vi kan skriva artiklar där vi skriker ut saker. Vem som helst kan läsa det. En gång eller 10 000 gånger. För jag som har skickat det här meddelandet så är det lika mycket liksom arbetstid lagt till att få ut det meddelandet. De är jättebra grejer allihopa egentligen. Och om ni inte har talat om den här grejen så är det här ännu bättre. På vissa sätt. Internet. På min station så får man ofta höra att du sitter vid datorn och gör inget vettigt. Jag vet inte om ni känner igen er. Någon kanske är. Där kan man inte göra något vettigt. Där surfar man på YouTube och så vidare. Facebook. Det kan man inte göra något nytta med. Jag tycker internet är ganska bra. Vi har ett antal forum. Vi har brandsvaret, vi har räddningstjänstforum, blåljusforum. Där man kan skicka ut ett meddelande som en kan läsa eller tusen kan läsa. Det är ett effektivt medie. Man kan diskutera vidare, ställa frågor. Om man ställer en fråga kan ju flera stycken läsa frågan också. Och de kan också läsa svaret. Det vill säga att även frågorna blir effektiva. Om jag skriver en fråga på ett forum och någon ringer till mig sen, då får ingen reda på den här frågan. Vi har ett öppen kommunikation, en effektiv kommunikation. Utkiken, vi har alltså typ som tjänster som sysslar med att ta in erfarenheter och lägga ut dem till alla. Det är suveränt, det är effektivt. MSB sysslar lite grann med det här i alla fall. De har lite tidningar. Bygga upp den här banken som nu Christer pratar om. Erfarenhetsbanken. Suveränt. Dela erfarenheter. Skrika ut att det här gör vi. En kan läsa det, tusen kan läsa det. Samma arbetsinsats. YouTube. Vi har massa, framförallt räddningstjänster utomlands, som lägger ut både dåliga och bra filmer på insatser och allt sånt där massvis av personer kan lära utav en. Samma arbetsinsats. Jag behöver bara lägga ut mitt filmklipp en gång. Sen kan en läsa eller tusen läsa. Effektivt.
Och vi har massa utländska sidor där man kan grotta ner sig i information. Och det är det här jag kanske saknar i Sverige. Jag har ingen riktig stans där jag som då nörd kan gå in och verkligen bara grotta ner mig i saker. Jag tycker det är skitskoj. Och då börjar jag när jag tittar på det här med internet och jämföra med hur lever mitt liv utanför räddningstjänsten. Vad gör jag då för att ta reda på saker? Jo, alla har varit inne på prisjakt. Eller price runner av olika slag. Man kan gå in på och leta i kategorier bland utrustning och gå fram till en kategori man tycker är rolig. Leta åt produkter från alla leverantörer. Du behöver inte gå till varje leverantörs hemsida. Och läsa de egenskaper och framförallt jag kan få upp massa, i det här fallet tror jag var 200 kommentarer om en rakapparat. Och då ställer jag mig frågan, varför kan inte vi göra det här i räddningstjänsten då? Varför måste jag ringa till Umeå eller någonting? Och för det första vet jag inte ens vem jag ska ringa till. Jag visste inte ens vem som har den här prylen. Varför kan vi inte ha en sån här sida för räddningstjänst? Så för ett antal år sedan så startade jag något som, eller började bygga på något som kallas brandportalen. Där man kunde precis la in tusentals produkter. Man kunde gå in och läsa om dem och man kunde gå vidare och kommentera och se bilder och allting sånt där. Vi fick alltså ett ställe där man kunde överblicka massa saker. Det gick jättedåligt. Jag kunde inte vad jag sysslade med. Tekniskt sett så fallerade allting. Och dessutom började jag intressera mig för internationellt utbyte. Jag ville vidga mina vyer. Därför ledde till att jag byggde om den här och så fick jag namnet FireGear för att jag började prata med så mycket folk ute i världen. Och FireGear var exakt samma sak. Man kan byta information kring utrustning. Man kan skriva, jag tycker att den här prylen var bra. Och många kan läsa det. Det var alltså mitt sätt att effektivisera. Överblicka marknaden, vad kommer för nyheter? Inte behöva gå in på varje leverantörs hemsida. Man kan titta direkt. Någonting ploppar upp, någon leverantör har lagt in en ny pryl. Man kan dela erfarenheter. Man kan ha en öppen dialog som är väl leverantörerna med. Vilket gör att när jag diskuterar med, om jag skulle ringa till någon och fråga, den här prylen, är den bra? De kanske säger, nej den är inte bra för den går sönder direkt. För att vi använder en CSC och så. Och sen köper inte jag den prylen. Men hade leverantören varit med och sett det här samtalet, de har sett det i en öppen dialog. De kunde ha gått in och sagt att nej men att du använder den här fel. Använder den så här och så här och så här, för det är tänkt att användas så här. Ja då kanske vi kan rätta till det här. Vi kanske får en bättre dialog. Vi kanske blir mindre felkänsliga i vår kommunikation. Vi får ju någon ytterst eller någon annan kår, någon som annan använder på ett annat sätt kan säga att nej, men vi använder så och det fungerar jättebra. Det blir ett effektivt utbyte. Samtidigt när jag börjar med att bygga den här sidan då, om utrustning så börjar jag åka runt mycket i både Europa och i Sverige och göra massa filmer. Tyckte jag var roligt. Och däribland i Stockholm gjorde en utbildningsfilm om vattenlivräddning och islivräddning och sånt. Det är lätt då personer från de här räddningstjänsterna därför att då Henrik som är ansvarig för vattenlivräddning i Storstockholm berättade om hur de arbetar med islivräddning. Tänkte det är bra, då får alla reda på hur Stockholm arbetar. Så kan man ta godbitarna därifrån och så kan man ta hem det till sin kår. Det var ju min tanke. Och jag var inte i Berlin och i Oslo och Fredrikstad och i Paris och i USA och i Thailand och så vidare. Och gjorde massa reportage. Bara vissa av de här ligger ute. Men i det här så började jag med ett nytt projekt också. Jag tänkte att ja, men det här med utbildningsmaterial tyckte jag var jättespännande. Och utbildningsmaterial var i alla fall med den tiden var det ju PowerPoints. Tyckte det var utmärkt idé att vi skulle börja samla ihop massa PowerPoints från hela Sverige eller hela Europa vill jag då ta då. Och så skulle vi ta dem och slå upp dem till en idébank där man kunde plocka ur de här PowerPointsen. Och då gjorde jag framförallt två stycken upptäckter. Det första var, jag vet inte om ni ser några likheter här, ett axplock av dem som handlar om brandventilation som såg precis likadana ut. Man kanske ser vissa likheter. Det första var att räddningstjänsten har ingen aning om vad copyright är. Alla snor hejvilt från varandra. Det är ett fantastiskt skälleri. Vilket gjorde att jag insåg precis som Google och Facebook att det här med information det är ganska svårt, framförallt digital information, det är ganska svårt att sätta copyright på för det funkar inte. Men det andra var att jag upptäckte att allting var ju samma. Liksom det var ju liksom, man har skrivit om lite grann och bytt en bakgrundsbild och lite färger och så, men allting var ju samma. Allting byggdes på Räddningsverkets material, i alla fall i Sverige, Räddningsverkets material som de utvecklar för 90 och liksom 90-talet. Och någon gång har någon fått tag i ett nyare snott från MSB då, som det står en MSB-logga på. Men allting var ju samma. Och framförallt var det något annat som jag tyckte var intressant. Är att
att de här powerpoints är inte speciellt attraktiva. Det är inget fel på kunskapen i dem. Men vi lever ju inte i sånt samhälle. Om jag tar då den här, lagen, den här forskningsrapporten. Vi är jätteduktiga på att skriva forskningsrapporter i Sverige. Vi säger här att ja, det är en metod. Mätning och modellering av temperaturförlopp i byggnadskollapser. Det är ju ingen som kommer läsa det här när det finns sånt här. Ja, men det är det sötaste som någonsin funnits någonsin. Det finns hur mycket som helst av sånt på nätet. Det fanns inte för 20 år sedan. Då fick man beställa den där och någon sida på kanske någonstans om någon var riktigt inne på VHS och så fick man sånt. Det är det här vi tävlar mot idag. För att folk ska faktiskt ta del av kunskapen vi har. Det är säkert inget fel på det här. Det här är jättebra. Och det var ju fantastiskt när Räddningsverket fortfarande sysslar med sånt här. Så skapar beslutsunderlag till räddningstjänsterna. Det var ju fantastiskt. Nu kanske de kanske börjar med det igen, jag vet inte. Men det var ju fantastiskt. Och så tog någon då massa såna här rapporter och studier och forskning. Och så skrev de kanske någon sammanfattning om det, kanske i en bok då. Tog man massa rapporter så skrev man en bok. Jättebra bok, Cecilia skriver den här. Var har vi den? Fantastiskt bra bok. Men du, för det första, det är ingen som läst den. Jag har ingen aning vad det står i den här. Det är ju säkert jättetråkigt. Den här har en del kanske vi har läst. Någon som är tvingad att läsa den i skolan kanske. Men det är fortfarande väldigt få som läst de här faktiskt. Man kanske bläddrar upp en sida man vill veta. Man vill veta en bild eller någonting. Och jag frågar, men ni som kanske har barn. Börjar er barn bläddra i de här liksom? Försöka byta sida liksom och slida upp och ner och dubbelklicka på dem och så. Hur länge tar det innan våra barn kommer att börja göra det? För det här är ju något fel på den här. Jag kommer liksom inte vidare någonstans. Den tar ju liksom slut här. Och här. Och vill jag veta mer om det här huset här nu, då finns det ingenstans för mig att gå. Liksom, den är slut. Jag får liksom börja på något nytt. Jag får börja på internet. Jag kan se bilder och sånt där. Och när vi gjorde såna här böcker, då tog någon och gjorde en powerpoint om den här boken då. Eller kanske ett flertal böcker där man tog liksom ett antal punchlines och så skrev man upp en powerpoint. Och så snor någon den powerpointen. Har ingen aning om vad som står i rapporten. Jag troligtvis inte läst ens boken. Och vet inte vad den här som gjorde powerpointen tänkte med varje ord i powerpointen. Och så har vi en extremt stor chans till att vi faktiskt missbrukar den powerpointen. Vi har ingen aning om vad syftet var med den. Och det är så lite grann vi sprider kunskap idag, i alla fall som jag upplevde det. Det var liksom omvärldsanalys i räddningstjänstens ögon. Det var för mig att de ringde till grannen och bad att få deras powerpoint. Då har man gjort en omvärldsanalys. Och skulle man bedriva ett företag på det sättet, då vet ni själva, då kommer inte räddningstjänsten komma speciellt långt. På 90-talet någon gång så började i alla fall räddningsverket att filma. Sen stannade det av någon gång, för jag vet inte om det blev konstigt. För det blir billigare och billigare att filma och lättare, men filmas mindre och mindre. Men sådana här grejer som det här är Köpenhamns brandförsvar som filmar, det här kan man ju inte visa i en powerpoint nästan, i en bild ens. Det här kan man ju inte visa i en bok framförallt. Att se sådana här saker ger rätt mycket. Film är viktigt och film är någonting som fungerar idag. Se, ni sitter ju, ingen kollar på mig. Alla kollar ju på filmer här. Och danskarna, de har ju en egen videoenhet här nu som faktiskt bara sysslar med att filma i Köpenhamn. Bara till utbildningsmaterial. Och de visar allt. Och det här fick jag DVD-skydd, jag fick en hög med DVD, liksom här ta. Och vissa folk som bär skjut och allting. Nu vill säga att våra brandmän ska kunna det här. De ska ju veta vad de liksom ges in i. Och vi har massvis på YouTube, man kan leta åt massa filmer, där liksom fotografer och sånt där. Här har jag snott, se copyright funkar inte. Och situationen var något jag tvärt hittade innan jag åkte hit, med tanke på tak och vindsbränder så letade jag liksom lite klippar. Det finns ju mycket som helst. Men frågan är varför filmar vi inte själva? Och framförallt är vi fantastiskt dåliga på att dela med oss av det. Så filma mer. Hjälmkamera på huvudet. Det är inte varken svårt, dyrt eller jobbigt. Det finns massa internationella liksom, organisationer som sysslar med det här. Och faktiskt göra utbildningsmaterial mer attraktivt så faktiskt folk tar del av kunskapen. Det här är rätten. Ett tyskt, massa experter och sånt där som gick samman då, tillsammans och tänkte att nu måste vi göra någonting. Och så säljde de DVD-skivor med material som jag då snott eftersom copyright inte funkar. Och så gör de massa grejer. Och här använder de animationer och film för att förklara saker på ett attraktivt sätt. Jag vill påstå att det här är mycket bättre än vad övningen är. För att det här kan man överblicka en mycket större situation som jag inte själv kan överblicka. Det kan jag ganska lätt åskådliggöra med till exempel en animation. Jag kan förklara ett förlopp
ganska bra. Och sen då kunna gå ut och kanske faktiskt öva det. Att förklara övertrycksventilering på ett sätt då. Det här är någonting som faktiskt då brandmän kanske tar del av. Kanske till och med frivilligt om man sitter hemma vid datorn och klickar lite grann. Ingen kommer ju läsa den där rapporten frivilligt. Det kan jag säga. Så det här är ett sätt att samarbeta också. Att ett gäng experter gick samman och faktiskt gjorde någonting tillsammans. Sen har vi en organisation som heter ASELF. Man kan säga att det är ett spanskt medlemsförbund. Alltså det är individuella personer får bli medlem i den här organisationen. Och så gör de saker åt sina medlemmar. Bland annat sånt här utbildningsmaterial. Lägg ut det på YouTube en del och sånt där. De lägger ut animationer och sånt där. Man kan titta vad som händer och en överblick. Och så kan man titta liksom animationer. Vad händer när jag kyler brandgaser? Vad händer med temperaturerna när de förändras? Jag menar, våra bok inomhusbranden, det är inget fel på den kunskapen. Man kyler brandgaser och vad är teorin och allting. Problemet är att ingen läser. Ingen orkar ju idag. Men det här, där kanske man köper. Där kanske man faktiskt klickar vidare på. Och det är också sätt att samarbeta på att man gör en medlemsorganisation. Vissa får vara med. Men det blir också det här att de som inte får med, de får inte ta del av det heller. Och det gillar ju inte jag egentligen. Jag vill att alla ska ta del av det. Men det är också ett sätt att samarbeta. Fire TCG är ett samarbete från Storbritannien. Där man jobbar då med utbildningsmaterial. Man gör massa, det är räddningstjänster då som har gått samman. Och samarbetat tillsammans. Lägger ett proportionellt med resurser då på ett samarbete. Och så utvecklar man då interaktiva, liksom man får svara på frågor och kunskapstester. Och det är föreläsningar och videofilmer och animationer blandat i ett då. Och så får man genomgå det här. Och där får alla genomgå innan man sen går ut och övar praktiskt. För den praktiska tiden vi har, den är värdefull. Och den måste vi utnyttja till 100%. Det är inget fel på kunskapen vi har. Men det är ett fel på hur vi sprider den. Hur vi gör den attraktiv, hur vi delar med oss av varandra. Effektivitet på övning. Effektivitet överlag, när vi sprider kunskap, är för mig att sätta mål och resultat. Det tycker jag vi är fantastiskt dåliga på i Sverige. Vi sätter inte krav på att när du går från den här övningen ska du faktiskt kunna någonting. Vi testar det heller inte. Vi gör inte, får inte skriftligt prov efteråt så lärde de sig faktiskt någonting. Jag tror aldrig, jag vet inte om jag läst någon gång en diskussion i media om det faktiskt ifrågasätter vad vår räddningspersonal kan. Däremot hur starka vi är, det läser man varje dag. Men inte om vi kan någonting. Det verkar ingen ifrågasätta. Individuell lärning, inlärning. Vi är inte bara, framförallt inte längre ska jag påstå, men vi har väl aldrig varit bara en massa människor som lär sig på grund av praktik. Det är ett jättebra sätt att använda praktik. Givetvis ska vi öva, men det är inte det enda sättet vi lär oss på. Det går alldeles utmärkt att se på filmer och lära sig saker och titta på saker och få in saker. Det går alldeles utmärkt. Inse att alla är individuella. Utnyttja intresse, så att bygg attraktiva medier, bygg portaler, bygg interna här sidor där man på ett attraktivt sätt kan ta del av kunskap. Då kan man ju faktiskt göra, även fast man inte jobbar, så kan man tjäna pengar på att liksom folk faktiskt intresserar sig för sitt arbete. Och nyttja övningen då till praktik. Sådana här saker som man kan göra via digitalt när folk har tid. Jag kan sitta mitt i natten och arbeta medan den som rättar mitt prov eller sånt där kan sitta på arbetstid. Det är smidigt, det är effektivt. Instruktörskvalitet. Jag vill påstå att det är ett stort kunskapsinnehavare i Sverige. Den här PowerPoint-rundskickningen vi sysslar med, den är inte bra. Vars kommer kunskapen ifrån? Då säger MSB till exempel att ja, men vi får ut 260 stycken SMO-elever ut i räddningstjänsten. Det är ju fenomenalt, vilken genomslagskraft vi har. Nej, inte riktigt. Det är vad vi sa tidigare idag, det tog 10 år att implementera ny kunskap i Sverige. Det är ju inte acceptabelt. Varför är det? Jo, för att vi puttar in all den senaste informationen, senaste kunskapen, det puttar vi in längst ner i organisationerna. Och det tar liksom 3 år innan den här personen blir liksom accepterad i sin grupp och faktiskt får säga någonting ibland. Om man inte har väldigt, väldigt duktiga räddningstjänster som tar vara på det här. Och sen har de liksom glömt att de lär sig i skolan. Liksom det funkar ju inte. Någonstans tar det stopp. Det måste komma överifrån. Om man jämför med HLR-rådet. I Sverige, om det kom nya riktlinjer för HLR, hjärt- och lungräddning, då tar det en vecka så alla instruktörer i Sverige bara bytt led. Bara puff, så nu kör vi på det här sättet.
Hur skiljer det sig mot våra instruktörer i Sverige som sysslar med brandinstruktörer då? Vi behöver någon form av instruktörforum, någon form av samarbete vi kan titta på. Vad är, liksom, vad är konsensus? Vad ska vi lära ut? Vad är det senaste? Det räcker inte att vi ringer till grannen och frågar om de kan skicka en PowerPoint. Och MSB kanske borde ha en roll i det här. Jag ringde pitcha där för MSB centralt i Karlstad. Många av mina idéer har ringt och pitcha där. Och de tyckte det inte var speciellt intressant. Så det tyckte jag var ett recept på att jag var lite grann rätt ute ändå. Ja, tack. Ja, jag fick en billig poäng. Så att det senaste jag gjorde här nu, och lite grann med tanke på inför skadeplats också, var att jag startade en ny hemsida som heter Firegear Training. Var min tänkt. Där jag då började bygga en hemsida. Tänkt då för att vara starten för det första att skapa mer attraktivt material. Jag vill ha någonstans där jag, i alla fall jag, sen om någon annan vill gå in, det får jag säga, men där jag kan gå in och läsa massa saker och grotta ner och se filmer och sånt där på ett attraktivt sätt. Öppet för alla, var som helst, gratis, alla användare får använda hur mycket som helst. Också just att det ska vara internationellt så den kommer att vara då på flera sidor eller flera språk. Och på det här ska man då presentera nyheter, vad händer i Sverige, vad är det senaste? Det här är ju ett levande dokument. Om man jämför här, och jag delar in det då i vad vi gjorde kategorier och har börjat lägga in massa material här och sånt där i olika brand och trafikolyckor och så vidare, delat in i olika strukturer. Man kan välja det som intresserar just mig. Och så då, på varje så finns det en massa artiklar som det kallas. Och där i då så började jag göra massa filmer. Och skillnaden mot de här artiklarna jämfört med om jag slår upp en artikel här är att den här kanske är jättebra idag. För det första är det kanske en persons synvinkel eller ett antal. Men det här kan ju vara 100 personers synvinklar ganska enkelt. Och framförallt sett, så om 10 år den här boken inte har köpts ny på räddningstjänsten, då kanske den är ganska ouppdaterad. Det där är ett levande dokument, det kan jag ändra imorgon. Och när nästa person går in där och tittar på det här, då är det fortfarande uppdaterat. Det är alltid aktuellt, det är ett levande dokument. Och så kan man syssla med massa animationer och göra ihop saker för att förklara fenomen. I det här fallet så är det värmeprocessen, termisk ballast och oxidation. Lite olika saker som händer i brandkunskap. Och allting kan kommenteras. Man kan lägga in inlägg, kommentera, ställa frågor. Man kan komma vidare, komma med synpunkter. Att du tar med det här också. Eller det här tänkte jag på. Det där tyckte inte jag om. Och på så vis kan vi skapa en gemensam. Vi kan skapa konsensus. Vi kan skapa en gemensam bild av räddningstjänsten och vad tycker vi i Sverige. Det skulle vara rätt häftigt. Man kommer överens om allting, men man kommer komma till ett antal slutsatser att du tycker det och du tycker det. Då får man liksom konkretisera det och så får folk andra tycka till och värdera och tycka till och ställa liksom motivera varför. Om man går vidare och så finns det givetvis forum och allting. Det här är ju bara tekniska lösningar. Poängen är ju visionen. Den tekniska lösningarna är det som kanske en sak som jag kan hoppas hjälpa till med. För det tror jag många här kanske är osäkra på. Hur ska jag göra man? Och vi har inte resurser för det. Och vi kan inte ta fram animationer eller lägga ut hemsidor och sånt där. Det kan inte vi. Jag kan fixa det. Jag ordnar det. Filmer, bilder, dokument. Givetvis kan man lägga ut det på massa olika sätt. Man kan göra kunskapsprov. Man kan ha en stor databas med frågor. Man kan individuella för varje räddningstjänst där kursansvarig kan få ut sin personals rätta svar och få mejl på folk som inte har genomfört prov och så vidare och så vidare. Det finns ju inga tekniska begränsningar i tekniken idag. Det är hur man använder. Det finns forum och chatter och videokonferens, olika grejer. Man kan köra massa olika saker. Det är inte tekniken. Firegear, en sak är att det är en teknisk plattform. Jag kan lösa det, jag fixar det. Så vad vi tänkte efter den här konferensen, eller jag i alla fall tänker mig, och Roger håller med lite grann. Han tycker också det här är bra. Att vi ska köra för det första att utvärderingen som ni gör i pappersform, det kommer även att finnas på Firegear. Och skillnaden mellan den digitala och den analoga här vi har utvärdering, det är ju inte frågorna. Visst, frågorna skiljs lite grann. Men däremot är det ju så att frågorna kan ju diskuteras vidare på ett forum eller en digital form. Där kan vi ju kolla, den tyckte så, de tyckte så.
Och börja diskutera vilket tema ska vi ha nästa år. Ja, men då kan man ju diskutera vidare och få liksom en konsensus. Det är skithäftigt. Vi kan ju faktiskt dela med oss och tycka och tänka tillsammans. Liksom. Det blir en stor massa här nu. Blob. Så gå in på Firegear. Skapa en användare. Jag ska visa i slutet av dagen hur ni gör. Ange intresseområde. Vi säger att ni kan ju faktiskt göra det frivilligt. Men ni kan göra det för då kan man knyta samma nätverk. Jag tycker att trafikolycka är intressant. Kanon. Då placerar vi en trafikolycklista. Och så får ni ett projekt där ni ska jobba om trafikolycka tillsammans. Man kan skapa nätverk. Och sprid Firegear. Ju fler vi är desto bättre blir resultatet. Och tanken är då, när vi går ifrån, att de som är intresserade, om vi ska göra det här, att vi ska utse ett miniprojekt. Vi ska liksom göra något konkret utav liksom det vi, just erfarenhetsutbytet. Vi utser ett miniprojekt, till exempel att vi tittar på metoder för håltagning. Det är ett miniprojekt. Manus från konsensus, det är så att alla får tycka till. Man får skriva, liksom, de här metoderna tycker jag är bra därför att. Och så får man motivera. Man tar upp alla metoder som finns, alla synpunkter. Och så bollar man ut det här och tänker man, vad tycker ni? Och så sen kommer man till någon form av konsensus. Ett antal olika metoder, ett antal olika varför. Inte alltid att man håller med, men att man får det på pränt tillsammans. Sen har man kanske rundat med materialinsamling. Vem har filmer om det här med hårdtagningen? Jag vet inte, film därifrån och någon animation man har gjort. Någon har en jättebra bild därifrån, en riktig situation och så. Så samlar man in det. Och så hjälper jag till att skapa någon form av förslag till utbildning. Med filmer och prov och man kan, PowerPoints och allt man nu kan tänkas vilja ha. Det är vad ni vill ha. Och efter vi har gjort den här då. Det är ett test. Så har vi en första nätverksträff. Beroende på hur många det blir. Man kanske har en videokonferens. Man kanske har en chatt eller någonting. Billigt. Det kostar inget pengar alls. Man kan träffas var som helst. Och så gör man en utvärdering. Vad tyckte du om det här miniprojektet? Var det en bra metod att arbeta med för att skapa någon form av konsensus? För att skapa attraktivt utbildningsmaterial? Var det en bra sätt? Och vi kanske bestämmer kanske ett nästa projekt. Eller fyra nästa projekt. Man kan göra tillsammans med olika nätverk. Trafikolycksgruppen får ett miniprojekt där. Brandgruppen får där. Eller taksäkringsgruppen får ett där. Beroende på hur många och hur intresserade vi är. Så sammanfattningsvis, det jag vill säga det är att dela med er av erfarenheter. Fortsätt använda alla forum. Fortsätt använda tjänster. Fortsätt använda PowerPoints och telefon och e-mail och allting. Alla sätt som är bra. Om vi gör det effektivt så använd gärna en megafon och skrik ut allting. För det är just effektivt. Filma mer, använd hjälmkameror. Även om du bara använder för er egen skull så är det ett fantastiskt sätt att utvärdera er själva. Och jag lovar att ni upptäcker nya saker med er själva. Ni hör direkt när er röst börjar bli lite stressade och ni börjar kliva över gränsen. Om ni tycker att Firegear just verkar intressant så det enda ni behöver göra det är att gå in som sagt skapa en användare. Och det enda ni egentligen behöver göra som räddningstjänst eller som individer är att ha en åsikt. Ni behöver bara tycka någonting. Och det här är alla livrädda för. Framförallt när man ska tycka någonting offentligt. För man är väldigt rädd av fel. Men jag har fel hela tiden. Och det lär man sig ganska mycket utav. Vill ni gå ännu längre så bidra med lite material då. Skicka in en bild och en PowerPoint eller någon filmsnutt. Via mail eller via uppladda upp på hemsidan. Tekniken löser jag. Det fixar jag. Det enda ni behöver göra för att vara delaktig. Där har ni sidan som går just till den här training-sidan. Den heter egentligen firegear.co.uk. Firegear, därför att det var helt enkelt en, jag har väldigt många bekanta som är i Storbritannien. Och den jag började bygga Firegear tillsammans med. Och den sidan som utrustning har idag ungefär 2000 användare. Som inte använder den aktivt, använder den passivt. För jag har sagt åt alla att de inte får göra vissa saker. För att tekniken just där är inte riktigt 100. Men det finns en stor möjlighet till faktiskt ett jättefint utbyte. Och om vi kommer igång med någonting här så tänker jag också börja småbjuda in mycket internationella vänner på Firegear Training. Då. Och då kanske vi får ett utbyte inte bara i Sverige utan vi kanske även får internationellt. Vilket jag tycker är spännande. Är det någon som har några frågor? Jag får jättebra frågor. Den om ekonomin visste jag skulle komma så den är förberett. Jag är en ideell, nej. Jag, alltså, för det första, det började med att vara ett jättestarkt ideellt intresse.
Och sen tänkte jag att ja, men det här kan ju faktiskt göra någonting som är min grej, att faktiskt göra till ett företag eller någonting. Och jag står ju som ägare till den här sidan. Men det kan jag inte, för jag kommer aldrig någonsin ta betalt av en användare eller någon som använder sidan på något sätt, på något material. Allt material är liksom, tar bara, gör vad ni vill, och vi gör om, gör precis vad ni vill. Som sagt, jag tror inte på att man kan copyright skydda information. Om jag skulle göra så här att ja, men du får vara med i mitt gäng, då kommer du ändå lämna det till alla andra liksom, som du känner. Så jag tror inte den. Däremot tror jag att det kanske att jag kan få sponsring av till exempel ett företag som vill synas på sidan, som säljer utrustning eller någonting. Men jag kommer aldrig låta någon vinkla materialet. För materialet, och det kommer till nästa fråga, materialet, jag kommer inte på något sätt selektera. Jag kommer inte på något sätt värdera någonting från det här skapen av konsensus. Min målsättning, min idé är ju bara vad händerna och fixa den här tekniken bakom. Och fixa, göra animationer, samla ihop allting. Och sen blir det ju konsensus. Så man kanske får skapa någon form av röstning att tycker vi ska gå den vägen eller den vägen. Ja, vi fick 50-50, ja men då gör vi två vägar. Så det är ekonomin så att det kommer aldrig någonsin kosta någonting för användarna. Någonsin. Inget material. Allting får tas fritt, hur man vill. Och två, nej jag kommer inte lägga mig i vad som är bli. För det var ju så jag egentligen gjorde som nu. Jag la upp massa saker, men det var ju min bild. Och det kände jag var fel. Därför jag trodde att många kommer att vara inne på den sidan när jag väl är färdig. Därför vill jag skapa konsensus. Ja, tiden. Någon fler fråga annars? Kanon. Jag tackar så mycket för mig.